Välkommen till instruktionsfilm Prefix matematik del 4. I denna film vill jag visa lite mer ingående några olika uppgiftstyper i prefix matematik och hur man kan arbeta med dessa. Hur ser det ut när man arbetar med övningsuppgifterna? Ja, vi går till exempel till område 7 och artikel 7.1.3. Och tittar på uppgifterna där. Vi har valt uppgift 6. Och här handlar det om att vi har en 10-sidig tärning. Och så ska man beräkna sannolikheten att få 2 femmor på en 10-sidig tärning. Eleven kanske svarar en tiondel. Och rättar. Då är det fel. Då har eleven då möjlighet att gå upp. Titta på tips. Och där står det att du ska få en femma och en femma till. Vilken regel använder du då? Ja, och då kanske eleven drar slutsatsen att man försöker igen och skriver in en tvåa där. Två tiondelar. Och då var det fel igen. Då har eleven kört fast och då finns ju möjlighet att titta på lösningsförslag. Och här finns då den rätta lösningen. Och man kan också då få direkt rätt svar genom att klicka på den. En hundradel. På det här sättet får eleven möjlighet att tänka mer än en gång. Och dessutom få se en korrekt lösning på problemet och inte bara ett svar. Alla uppgifter i prefix innehåller inte tips och lösningsförslag. Utan det är ofta de lite svåra problemen som ger denna extra hjälp. Den uppgiftstyp vi tittar på här är mycket vanlig. Eleven ska skriva in rätt svar i en svarsruta här. Men det finns många olika uppgiftstyper i prefix som ger variation för eleven. Om vi tittar på föregående uppgift 5 så har vi en ja och nej fråga. Och går vi till uppgift 1 så har vi 6 olika alternativ som eleven kan fylla i och där ett eller flera svar är korrekt. Fråga 2 har vi ett diagram, en bild där man ska markera ett antal punkter och försöka få rätt svar. I det här fallet ska man markera utfallet summan 8 då man kastar 2 tärningar. Och vi kan markera här, där till exempel, och där, och där. Och där. Och där. I rätta. Och då blev det fel. Då kan man titta på rätt svar. Och då ser man att det var där man skulle göra. Sätta den sista nålen. Man kan försöka igen också. Och få de som är rätt. Klicka bort det felaktiga svaret och sen inse att det är nog där det ska vara. Och sen rätta. Och då blir det rätt. Det finns även andra uppgiftstyper. Som till exempel att para ihop, ordna i storleksordning och så vidare. Men jag kan inte visa alla de här. Alla de här olika uppgifterna som finns i prefix ger eleven variation i arbetet och gör uppgifterna mer intressanta. En uppgiftstyp som kräver lite mer av eleven är den där eleven uppmanas att skriva in en lösning direkt in i läromedlet. Vi tittar här på en uppgift i prefix 2. Där frågan lyder så här. Faktorisera 143 med hjälp av konjugatregeln. Lämna in uppgiften när du är klar och jämför därefter ditt svar med lösningsförslaget. Här finns en enkel editor som eleven kan använda. Man kan skriva in tangentbordet 143 och sen fundera på hur man ska använda konjugatregeln här. Ja, då kanske man inser att man kan skriva så här. Och 144 det är samma som 12 i kvadrat. Använder vi den funktionen där.
minus 1 kvadrat. Så här kan kanske en lösning se ut. Och när eleven är klar med detta så trycker man på lämna in. Och lämna in betyder i detta fall att eleven anser sig vara färdig och kan nu jämföra sitt svar med en färdig lösning. Och då gör vi det. Och där ser vi att eleven har tänkt rätt och man kan naturligtvis skriva mer text för att förklara hur man har tänkt här. Detta är en typ av uppgift som ger eleven möjlighet att spara sin lösning och sina resonemang direkt i läromedlet. Det finns en funktion som många elever uppskattar när de ska lösa uppgifter och det är funktionen delad skärm. Vi ser här en uppgift och när man löser den vill man kanske påminna sig lite om teoritexten eller något exempel man har tittat på tidigare. Vi ser här teori och exempel som hör till de här uppgifterna och till höger finns den här symbolen som betyder att man kan dela skärmen. Vi kan till exempel titta på exemplen som hör till det här avsnittet. Och genom att klicka på symbolen så får man upp exemplen här. Och då kan man få hjälp av att titta på hur man löste exemplet här för att kunna svara på frågan. Stänger ner det där igen. Man kan också få upp delad skärm direkt här i anslutning till uppgifterna. Här finns ju både exempel och teori. Och man kan till exempel ta teori, så kommer det upp där. Och vill man inte läsa hela teorin utan bara titta på sammanfattningen så får man ju det viktigaste komprimerat som man kanske behöver när man löser den här uppgiften. På detta sättet kan eleven stanna kvar vid uppgiften och öppna upp andra delar i läromedlet som kan vara till hjälp när olika uppgifter ska lösas. Jag hoppas att denna film har gett dig en bättre inblick i vilka olika uppgiftstyper som finns och hur eleverna kan arbeta med de uppgifter som finns i prefix matematik. Titta gärna på fler filmer i denna serie om prefix så att du utnyttjar det digitala läromedlets möjligheter. Vill du se mer eller ha hjälp kring olika funktioner finns en supportsida på gleops.se. Lycka till!